Det finns en ganska smart sak i Eudora som heter kortnamn, eller nicknames, vilket gör att jag bara behöver skriva ett ord istället för hela adressen när jag ska skicka brev till någon. Och jag ska lägga upp Jonas här som ett nickname. Då markerar jag honom och så skriver jag Jonas och markerar honom också på mottagarlistan så att det bara står Jonas. Och så kan vi titta här under nicknames. Då står Jonas där och vad han egentligen heter. Och här kan jag också fylla i om man har andra adresser. Som jag vill att samma brev ska gå till. Sen finns det en annan sak. Frågan är om jag vill spara. Det vill jag. En annan sak som kan vara bra att göra. Det är att gå in under Window. Och välja signatur. Här kan jag då fylla i. Om jag har en webbsida som jag vill att folk ska kunna gå till. Jag kan också fylla i om jag har ett telefonnummer som jag vill att folk ska kunna ringa till. Den signaturen, den kommer med på alla brev som man skickar. Och vill jag bara skriva under det med min adress eller namn, så gör jag det, skriver i vad jag vill ha här, stänger rutan och säger save. Sen varenda brev jag skickar kommer då att ha den här signaturen i sig.